Och välkommen till dagens lucköppning. Lucka nummer 20. Inte vilken lucköppning som helst. Det är ju den fjärde advent. Men det är också 4 dagar kvar till jul. Det är Israel och Moses som har namnsdag idag. Så, fjärde advent. 4 dagar kvar. Vi tittar vad vi har här i luckan. Jag läser. Att fjärde ljuset tändas, det mig riktigt tacksam gör. Allt vackert runt omkring mig, jag både ser och hör. För om detta jag berätta och glada hälsningar framför. Juletiden för med sig både lugn, pirr, kärlek och skratt, precis så som det bör. Hoppas du får en fin söndag och en god advent. Det är dags att tända det fjärde ljuset. Vi tänder ett ljus i advent. Det värmer den som frusen är. Vi tänder ett ljus i advent. Det sprider ljus i vårt mörker här. Och alla som är rädda och fryser på vår jord, de bor.